Ska vi titta på det nästa? Y är lika med 4, så vi har parallell mot x-axen, går igenom 4, betyder det. Så den punkten och den punkten kan vi använda. Okej, i B, det betyder att 3 steg till höger och sen ett steg neråt betyder det. Alltså k-värde är 1/3. Okej, men vi börjar med 3 där. Och sen vi skulle 3 steg framåt och sen ett steg neråt. Okej, så ser ni att de har gemensamma punkter. Okej. Och sen x är lika med 0. Det betyder den här. Vertikal, det ska vara inte horisontellt, det ska vara vertikalt. Okej, och sen y är lika med negativ x, det betyder att vi har inget 0, inget m, det går igenom origo, så börjar vi där. Och sen det skulle ett steg framåt till höger, sen vi skulle gå ner ett steg. Den är vårt linje. Så det skulle se ut, ert linje skulle vara, era linjer skulle se ut så här.